Hallå allihopa, mitt namn är Swivan. Håll käften! Hallå allihopa, mitt namn är Swivan, men med Oskar och Jocke en gång till. Så vi kör uppdateringen. Fan vad högt ljud jag har, jag ska sänka skydda mig nu. Oh nej, grafiken är amazing och ingenting händer, ingenting laggar. Det här var... Ja, men det är synd, men smaka på det här då! Så det är coolt, jag dänger det. Okej, min sensor är lite stor. Undrar om jag kan köra ett... Men vad fan, sluta! Jag är ju vänster på Edison, han... Edison! Jag kan inte skjuta på dig! Nämen, oj! Nämen, oj! Okej, hur är det som okej, vänta ett tag, jag ska ändra min grafik. Ja, men smaka på det här då! Okej, kommer snart. Edison, vill du ha dängen? Sådär, jag är tillbaka. Jag är tvungen att ändra grafiken. Och vi kör normal. Fan vad jag laggar helt plötsligt. Jag har inget laggat. Roger! Men vad fan, sluta skjut på mig! Oj. Jag kan fan inte skjuta. Ja, hjälp mig. Åh, nej. Men då är det att jag som kastar den där skiten på dig som träffar handen. Jag är ledsen för det här lagget, alla som kollar. Det är för dålig. Jag tror det är att jag har väldigt lite plats på min hårddisk. Det är absolut inte det, det är allt annat. Ja, det är allt annat förutom det. Sådana är så dumma så de fattar inte att eld gör ont. Och det verkar inte jag heller göra. Oskar. Vad fan? Hon ska fan till mig. Axel. Vad fan tog inte jag? Jag tog vad fan en pipebomb i början, eller vad fan? Tror ni märkte att det är en pipebomb? Ja, det är helt snäll. Jag blir inne! Smoker! Det är någon inne på toan. Här är det Jocke! Men hjälp mig, jävla bossjävel! Gissar han. Jag har inte... Toan, du är... Nej, driv inte om det! I like it. I'm going to take a shower. Vad fan? Yes, Danny! Yeah! Get out of here! Fan vad jag lagde. Wow! This is how you open doors! Wow! Det här är en witch, tror jag. Okej! Okej, för att vi offrar Tony. Hej! Vi offrar Tony. Okej, vi offrar Tony till... Den är... Hej! Aj, det är många... Är det någon som har en pipebomb eller något, eller? Nej! Hej, ingen som har pipe. Nej, tyvärr. Jag har... Peter! Nej, men gå inte upp så du... Ja, men det var ju på steg! Jaha, det kommer igenom för dig. Hjälp! Va? Jag kommer. Nej, vi skiter väl i honom. Han är gammal! Han kommer ändå dö i The Sacrifice. Francis. Va? Vad säger ni nu? Bill dör The Sacrifice, det gör han, vad fan är. Han gör det. Nej, man, Bill dör inte. Man får bestämma vem som dör. Jaha, jag har aldrig kört den. This is how you open doors! Nej, tvåan i det första där. Skak på det här då! Jag är ju lite HP här, varför skjuter ni mig? Det är jag som har minst HP. Jag hade det HP i början, men... Ja, jag laggar neger. Oj, förlåt mig, jag minns inte vad... Han är alltid elak, fast att ni vet. Ja, men jag har ingenting mot mörkhyade. Allvarligt. Han har... Var det ju Tony? Nej! Du är rasist. Då är det. Jag hör saker. Det är en massa zombies där ute bara så att ni vet. Nej, zombies! Den jockey där borta. This is how we open doors. And closing them. This is how we open doors. Yeah. Den här dörren går fan inte alls sönder. Ah, smoker. Shit. Vart är det fan? I'm gonna open this door. Swedish stuff. Jag öppnar den själv. Leroy! Jenkins! I'm gonna shoot a car.
Swedish style! Jag är fan! Hjälp! Hjälp! Vad fan! Jag var precis innanför dörren! Kommer jag fråga till vad som heter? Jag är på mig! Vad fan har mitt medpack tagit vägen? Du kanske använder det? Nej, jag använder jag aldrig. Där. We've got to get inside! Okej, jag tänker använda det här och sen tänker jag sno Jocke. Åh, come on! Nej, jag snor Zoe. Sådär. Jag använder det också. Vi har inget. Så Jocke kommer eller? Jocke? Ja, den är mitt med. Skitsamma i Zoe, vem fan bryr sig? Jocke är där borta. Vem bryr sig? Jag ger dig covering fire, ja. Ja, covering fire! Jag var. Nej! Oh, yeah. Jag räddar er Caboose style! 34! Ja, jag vet. Yeah! Hell. Yeah. Ja, du var den enda som hade ett kanske också. Nej, Jocke. Ja, Jocke med. Ja, inte jag. Ni snodde mitt. Yeah! Yeah, två! Yeah! Ja, jag är fortfarande när där, ja. Två! Åh, cricketklubba! Det är mer zombie-style. Ja, jag har crowbar. Det är Gordon Freeman. Lasersikte. Ja, vart finns de? Men hallå, vänta på mig, för jag är fortfarande i loading screen. Nej, men att jag rekordar. Ja. Sparkar jag av ditt huvud? Nej, vad tråkigt. Nej, men oj då, oj! Oj då. Det låter mer som du får typ en orgasm eller nåt. Det får han. Nej, jag är tillbaka. Jaha, vad det är då? Jag måste ha ammo. Hej. Eller ska man ha den där sorten? Ja, den är coolare. Den tar vi. Nu ska vi slå på barn. Nej, jag bara skämtar. Oj. Crowbar, it's mine. Känns bara som det, jag ger det som är snabba. Jag hör en witch, sätt på era lyktor så kan jag skjuta på henne. Var är witchen? Jag menar, men jag hör henne. Jag tycker vi ska lysa på henne och typ hoppa på henne. Oh yeah, sniper. Akta! Hey, spinner! Va fan är Snowy? Wait. Du går på mig! Robar! Åh ni, som vi dör va? Tack så mycket! Okej, vi skiter i Zoe! How you doing? Jag kan inte träffa smoken som är på henne. Han springer upp mig, jag tänker svara. Jag kan inte. Okej, Zoe är död! Nej, Zoe är död! Spring! Okay. Ska inte du ha ditt lasersiktevapen eller? Nej. Jag har sniper. Åh, oh, pipe bomb! Den är min. Nej, jag behöver inte laga sikten. Wow! Vad är det här rummet? Måste vänta, vänta, vänta på mig, jag måste ge dig upp med. Fan, jag hatar de här dörrarna. Det är inte roligt där inne. Ska vi fortsätta? Fan, killa zombie. Swedish style! Crowbar! Nej, det är Half-Life 2 style. Nej, det är zombie. Kram! Jag ska krama zombie. Jag ska killa zombie, Swedish style. Weapons. Down boy. Oh! Eller Jocke, ditt favorit secondary är här. Oj då! Jocke! Här inne, ditt favorit secondary. Weapons here. Oh, I'm going to punch some noobs. Och Oskar, du tycker ju om den där lilla bombsaken. Som kallas granatkastare. Där nere är Zoe, vem fan bryr sig? Vi skiter i henne tycker jag. Nej, vi går och hämtar henne. Nej, vänta, hon är en bit bort så vem bryr sig? Jag säger. Hey you! Get! Okej, ni står där nere och skjuter dem medan jag är här och beskyddar mig själv. Ja, jag står där uppe och covering fire. Vart är spaken? Jag är spaken. Vad är det? Nåre jävla hantur istället! Oj då! Det brinner här. Åh, det är en boomer där! Det är lugnt! Kan jag beskylla här? En Jocke! Jag
Det var väl riktigt onde. Okej, jag kan hjälpa dig nu. Du håller på att knuffa ut med hela jävla bilen. Jag vet. Aj! Anker! Ja, jag missade. Det är zombies där borta. Jag sitter fast! Jag kan ta kebab Paris. Skjuter du en rocket launcher träffa Paris? Nej, det kan jag inte. Oj, jag missade! Gillar. I'm dying. Okej. Du hjälper honom, du har granatkastare. Jag är för fejl. Okej, jag är 2 HP kvar nu. Spring lite för fan! Thomas! On my way. Fast det är väldigt många som träffar mig. Du blir nedslagen där som helst. Ja, jag... Här blev du nedslagen. Du sköt ner någon som ja. Det var inte mycket. Tony. Hjälp mig då för fan! Rör mig inte! Vad är det som händer? Rör mig inte! Jag tror det är över nu. Kan någon hjälpa mig upp? Jag får lite... Tack. Jag har mig där! Tony sitter jag har. Det var jävla skit! Ja, jag klarar mig! Det var så att han är en sniper där. Jag stod och ställde på den i klockan. Parkour! Ja, 360! Fan, det var... Där är det. Missa. Så jävla coolt, alltså. Jag gjorde 360 till ingenting. Fan, jag pro. 360. Yeah, fan gold medal champion. Fuck you. Nej, vad fan är det? Oh, 7 straight white boy. Nej, vi skiter i henne. Hon är ful. Ja, vi kan behöva henne. Ifall att... Ja, boomer! Jag fick honom. Jag ska ha pills förresten. Och pills! De är Francis. Grabbing pills. Pills! Det finns ett pitcher i något ner. Inte nu längre! Weapons over here. Ja, det tror jag. Det är en spelare. Oh shit, oh shit. Det är ganska fint här på toaletten. Hög ner, han bara, det lät som att fan tog skit. Tank! Fuck, you're short. Nu kommer du in och får en tank ut ett hörn. Jag är död. Så det är bra upphållning, det är bra. Ja. Det här var läskigt! Ja, det förstår jag. Vi går ner här, gör vi. Jag måste heala mig bara. Cover me! I got a wisp behind a tree. All right, sir. Det är vissa läskiga grejer med att gå först av alla. Ja, men där är jag också. Bitter borta. Aja! Well, fuck it. Det finns säkert där. Jag sätter hand på min idioten. Motherfucking rabbi! What's up? Nu måste vi köra lite mer... China... style. China style! Ja, det är fan China med karate svärd. Är det normalt kineser att inte kunna se något? Nej. Det är ganska dumt. What up? Jaha. En dörr här. Jag vet inte om man öppnar dörrar. Ja, men det behövs det 20 IQ för att kunna öppna en, så tyvärr då. Ja, jag vet. Jag brukar använda mitt svärd, jag hoppas det är rätt. Sims när de står utanför ett paket. Det finns inget möjligt sätt som jag ska kunna ta mig över det här. Det är alltså inte något logiskt. Hej, Akka! Har typ en småter och såg någon slags orgy där borta, eller? Ja, det vill inte kolla, det är läskigt. Jaha, är det Zoe som är springer före alla. Jag är efter det åt henne. Det vi smyger. Okej, akta dig, vissa bilar utlöst en larm. Så var väldigt försiktiga. Typ den där bilen! Duscha! Nej, det gör de inte.
Nyt!